Hej, Micke här från Sportfiskeboden. Tänkte berätta om vår egen pirk, Svempapirken. Det är en väldigt bra allround-pirk för dig som vill vertikalfiska efter abborre, både från is och från båt. Den finns i fyra olika storlekar. Och de passar givetvis på olika typer av djup och för olika storlek för abborre. De mindre modellerna, 36 och 40, används ofta till det grundare tävlingsfisket. Och det här är en pirk som är väldigt allround. Den är inte extremt snabb och den är inte extremt långsam heller. Den skär ut väldigt fint och lockar tröga abborre till hugg. Så lyfter du och släpper när du skickar iväg den, så planar pirken iväg för att locka abborren till hugg. Och det är oftast efter rycken när du håller still och pirken pendlar tillbaks som nappet kommer. Så för att söka lite fisk och att flirta med dem, så använd svempapirken. För dig som vill rikta fisket på större abborre, så ska du börja testa de två större storlekarna. Dels 45 mm pirken och dels 54 mm pirken. De här finns både i silver, det vill säga silverplåt på bägge sidor, och även i silverkoppar och silverguld. Och de här pirkarna är väldigt, väldigt populära när det är lite trögare fiske eller när du vill skicka iväg pirken lite grann så att den simmar och söker av och lockar stora abborren till hugg.